då weekendseminarier, det som jag har nämnt en del om och det som jag är här för att prata om idag. Weekendseminarier, så är det egentligen som ger 6 månaders erfarenhet på 3 dagar. De flesta människor sitter hemma och hoppas i år ska bli bättre. Jajamensan. Men så är man, sluta hoppas och häng med. Kom med och lyssna. Få 6 månaders erfarenhet på 3 dagar. Men egentligen där som man får se den stora bilden av alltihop. Och vad lär man sig där? Jo, där får man svar på 1, att MOE fungerar. 2, kan jag klara av det? Där kommer du se Billy Bob och Putte Proppmet och Kalle Kula och du undrar hur hittar de in i byggnaden. Och då har de lyckats bygga upp det här, så inser du, om de kan jag. Och sen får du se massor med olika talare som berättar om vad de har gjort. Och då kommer du inse att det här är värt min tid. För tiden är den dyrbaraste sak som vi människor har. Men vad gör vi med vår tid? Spenderar vi den eller investerar vi den? Likadant som med pengar. Om du går på bio så har du spenderat pengar. Vad händer när man spenderar pengar? Jo, man har en liten trevlig stund. Man ser på en film, man går ut och äter. Men är det klart så är det klart. Man har lite minnen från det. Men om man investerar pengar, då har man eventuell framtida avkastning. Är det en garanti? Nej. Men om man fortsätter investera, statistiskt sett så kommer du alltid få en positiv avkastning. Likadant gör vi med vår tid. Men de flesta människor spenderar bara sin tid hela tiden. Där försöker vi utbilda folk och lära dem förstå att den bästa investeringen av tid man kan göra, det kommer med på det här veckoslutsseminariet. Kostar det någonting? Absolut. Men tittar du på vad ett normalt seminarium kostar, det här kostar 1400 kronor inklusive moms för 3 dagar. Om det är någon som varit på någon slags liten lunch förmiddagsgrej för någon slags utbildning av något slag, så kommer man inte långt för 1400 spänn. Plus att om man inte är nöjd av någon orsak, så kan man även få stålarna tillbaka för det. Vilket skämt. Men så är det. Häng med på seminariet så du får se vad det här är. För jag har hållit på med det här i 16 år. Har aldrig varit så exalterad som jag är idag. För att det finns så otroligt mycket möjligheter och det är nästan ingen som tar tag i det. Det finns så mycket människor ute i Sverige, överallt idag, som bara önskar att de skulle ha en möjlighet att få se vad det här går ut på via någon av er eller via någon av oss, och som vill hänga med på det och ta ägarskap av sitt liv. Så häng med, gör 2016 till det bästa året någonsin. Hoppas ni fick ut någonting av det här.